Hej och mycket varmt välkommen till en ny video med mig. Idag ska vi gå igenom hur man startar att skriva en bok så att man kan få en sån bestsellerbok som alla vill köpa och är så spännande så att det är helt sjukt. Det är precis som när Camilla Läckberg släpper sina alster om de spännande morden i Falköping. Det första vi behöver det är att vi har en grundplott som handlar om någonting riktigt spännande, till exempel ett mord. Så vi tänker oss att någon har dödat någon. Vad ska de ha dödat? Vi kan säga att Joakim går på gatan och där ser han en kropp. Kan det vara ett brott som har begåtts? Ja, det kan det vara. Så går han fram och tittar på liket. Oftast så är det då en ung mö som har dött. Men i detta fallet så har vi en vithyad man. Mannen i fråga är 1,90 lång och ligger med utan kalsong. Hans kropp ser ut att vara blöt och fet. Och det ser även ut som det var inte länge sedan han sket. Joakim tittar noga sig omkring så att det inte finns några mördare omkring. Han ringer 112 och tänker nu får polisen komma hit och se på detta lik. När polisen kommer fram visar det sig att den stackars mannen har blivit mördad av ett järnspjut som har kastats genom hans kropp. Polisen startar då en undersökning och det är här förtexten till filmen kommer in. Fast vi skriver ju en bok nu, men vi tänker oss att i framtiden så är det stor risk att de vill skriva en film på vår bok. Så vi tänker på det och skriver det i boken faktiskt att typ här kan ni sätta förtext för det är bra. Joakim kommer sedan att näslas in i detta mordet då det visar sig att det var hans mamma som hade gjort mordet på grund av han som låg död i diket. Han hade liksom varit dum mot henne en gång i tiden. Och det visar sig sen att det inte är hans far men det är hans fars bror som sen trodde att Joakim var hans dotter. Och det blir väldigt tvist va. Och man vet inte, är det han som har gjort det eller är det hon som har gjort det? Och länge letar man då. Så där har vi en väldigt bra grundplott att nysta med. Så jag hoppas att ni nu kan ni tänka, åh vad mycket jag har lärt mig på detta avsnittet. Så nu kan ni trycka tumme upp och så får ni veta mer hur man skriver en riktigt bra roman nästa gång. Och vad tycker ni att romanen ska handla om? Är mord det mest spännande du kan tänka dig? Eller är du en Harry Potter-fan som tycker mer att trollstavar och sånt är riktigt spännande? Skriv gärna en kommentar så ska vi se vad vi kan göra för spännande historia nästa gång. Okej, vi ses då. Ha det så bra idag. Vill du ha mer P i vardagen? Lägg till P Staffan på sociala medier. Joakim tittar noga på kroppen. Åh! Vad är det jag ser här på snoppen? Nej, så kan jag inte säga.